När Johnny Utah blir skadad slutar han abrupt en mycket lovande fotbollskarriär och börjar istället arbeta för FBI. Han får i uppdrag att försöka nästla sig in hos en grupp mycket skickliga surfare som tros ligga bakom flera bankrån. Ja, det här är upptakten i den mycket spännande actionfilmen som vi nu ska se. Point Break heter filmen, som är från 1991.